Ah, den behövdes bara uppåt. Woo! Tjej, tjejen allihopa och hjärtligt, hjärtligt, hjärtligt välkomna till Lena Video på min kanal! En ny dag gryr hörni, en ny dag gryr i detta äventyr som är på Stranded Deep. Härligt att få lite ljus känner jag. Vi har varit några episoder nu när vi har jobbat i mörker. Det jag känner att den här episoden får fokusera på, det är ju vårat vatten... våran vattentillförsel. Jag har ju insett att det här funkar ju inte. Jag måste, alltså, det går inte att bara hänga upp hinken. Det var alldeles för lätt, helt enkelt. Så att vi gör så där. Oj, fresh water. Där, sea water. Nice. Vänta, den där skulle vi ju kunna... Hur mycket behöver jag då? Behöver jag dricka? Ja, jag tror jag dricker lite. Ja, vi dricker på. Så, nu är det slut. Vi släpper hinken där. Nej, utan vi behöver då skapa den här vattendistiller. Så att vi behöver 8 wooden sticks för att få ihop den här. Så att vi kan göra en vatteninsamlare. Eller, vad säger man? Vattendestillerare tror jag är rätt ord. Oj, nu har jag släppt min yxa någonstans. Det där var inte rätt. Jag tror att den kan ligga här. Så vi behöver alltså sticks. Oh, en palm tree, det där är fint. Så vi behöver hugga lite träd. Och vi ska se vad vi kan hugga för träd. Kan man hugga det här? Nej, jag tror fast inte det. Det känns som att det man kan hugga är ju det som är gult. Vad var det där? Där hade vi. Där, en sån här pine tree behöver vi. För då får vi stocka från det. Så ja. Mycket bra. 2 stycken avklarade. Vad var det där? Inte något här, inte något där. Oh, det fräser på bra där med potatisen. Här har vi 3 stycken vi skulle kunna skicka på. Nej, så då gör vi ju... Nu har jag tack och lov klarat mig, för jag har sprungit runt och ätit massa nötter, kokosnötter. Och då åker ju min vätska upp. Oj, nu har jag fullt. 4 stycken. Så att just nu ser det bra ut med vätskan. Däremot med maten är det lite sisådär. Jag ska springa bort och så lägger jag stockarna här. Oh, kolla mig själv i skuggan. Hallå! Hej! Så att vi kan... Släppa dem där. Oj, yxan behöver jag ha. Jag har så mycket. Stenar kanske inte behöver ha förresten. De kan vi också släppa. Så. Varför har jag 4 där och 2 där? Då släpper vi några där också. Så där. Perfekt, då samlar vi allting där. Nu släppte jag väl yxan igen. Nej, där har vi. Perfekt. Jo. Vi behöver alltså få ihop de här stockarna för att fixa vattnet. Och... Så tror jag nog att den här matstationen vi gjorde kommer bli bra. För det går både att röka kött då och... Hallå, krabba. Och att man... Nej. Tog jag upp man? Ja, jag måste... Nej, där. Så. Att vi kan göra maten på... Alltså potatisen måste man nog lägga på själva... Eller det vet jag för sig inte heller. Men jag har dem ligga där uppe så länge. Men vad länge den har legat där. Ah, ja. Vi slänger på lite käk. På röken. Så att vi kan röka det. Perfekt. Så. Och så, hur många logs har vi nu? Vi har 4 där. 4. Det kanske går då. Har vi så att vi klarar oss? Det kan vara så. Boom! Nice! Då tar vi och... Wow. Hur sätter jag ut den där? Vänta, varför? Jag vill inte ha den där rackars grejen. Vänta, så. Nu ska vi se. Är det för att det här ligger i vägen, kanske? Vi plockar bort lite sånt här. Så, och så droppar vi er här. Hej och hå. Så, nu ska vi se. Ah, den behövdes bara uppåt. Woo! Nice, då antar jag att jag behöver... Eller hur fasen gör jag? Eller ska jag ha sjövatten? Vi ska kolla.
Water distiller. Vad gör en water distiller? Den destillerar vatten. Jag hoppas att det bara är så. Eller om jag ska ha en full med sjövatten. Jag vet inte. Men, hur går det för vårt kött här borta? Alltså potatisen vet jag inte. Jag måste faktiskt lära mig hur man fixar den. Vi skulle ju kunna göra en till eld bara för att sätta upp en sån här. Det känns som att vi borde kunna hänga köttet här på, eller potatisen. Undrar om det går. Men då behöver vi en fire pit. Eller först en fire. 4 logs. Då hade jag slut på det såklart. Droppade jag den här borta eller? Undrar om jag kan... Jag tror jag kan hugga upp den här i mindre delar. Nice! Jag ser att den här elden behöver nog tyvärr lite påfyllnad. Så att vi fyller på den med så mycket vi kan. Samma gäller nog den här. Det gäller att hålla elden igång, känner jag. Så, perfekt. Vi ska se. Vad gjorde jag av min andra yxa? Nu har jag gjort samma misstag som jag brukar göra. Och cooked potato! Nice! Fasen vad nice. Då ska vi ta och smälla på mer. Då är det alltså bara att grilla dem. Som vanligt är det inte bara... Alltså, det ska inte behöva vara så här svårt. Vad gör jag för fel? Nej, ta ny. Kanske ska lägga in den liksom mera. Alltså, jag förstår inte. Det här måste jag verkligen kolla upp hur man gör. Nice, nu ligger den kvar. Kan vi ta den här? Jag har det här lite som matförråd. Fast... Tackar. Perfekt, då har vi ännu mera käk. Ja, men det ser bra ut. Det enda som är lite dåligt är hälsan. Vi ska se, vad vi behöver hugga. Vi ska fixa den där eldstaden först. Men hur fixar vi hälsan? Det borde ju också gå att göra. Eller? Bandage. Vad behöver vi då? Cloth och lashing. Cloth. Det är värre. Med sånt. Men, hörni. Just det, jag skulle leta upp min yxa. Den borde nog ligga här någonstans. Eller? Jag tar bort min yxa. Ja, jag får hugga med den här så länge. Det är bara att det tar lite längre tid. Jag har ju varit här och... Nej, jag hugger här borta. Vart var det? Skitsamma. Yxan är borta. Jag får leta upp den. Vi behöver fortfarande ha mera... Alltså jag skulle vilja hugga ett stort träd. Jag ska kolla upp om jag kan göra... Och här kan vi... En palm log kan vi... Vi delar den så får vi i alla fall bra många stockar. Då kan vi i alla fall göra första elden. Så att vi sen kan ha för att hänga upp. Woodsticks, nice. Sen är jag också nyfiken på till framtiden. Kan jag slå sönder den här, tror ni? Nej, det kan jag inte. Kan jag lägga i saker i den? Ah, nice. Det kan jag. Då lägger jag alltså i allt. Ah, det är bara som en stor låda. Okej. Nu vill jag ju ha tillbaka mina grejer. Men då funkar det alltså så. Perfekt. Då kan man alltså slänga in grejer där. Nu ska vi ta och... Ja, vad bra. Då har vi ju... Se hur mycket behöver jag. Nu är det fullt. Då kan vi droppa den där. Dropp. Perfekt. Ja, men det är bra. Då har vi ju alltså en form av... Men där var ju min Refindex. Jaha, jag trodde jag hade tappat den. Bra. Bra, Emil. Full koll. Nej, vi har då alltså en låda som vi kan förvara saker i. Och det är ju skitbra. Lite extra utrymme. Ska röja upp lite kring här.
kring min första bas. Oj, nu höll jag på att ta bort den. Den las ovanpå. Snyggt. Nej, så att jag tänker, det som vi behöver göra, det är ju för att fixa maten där. Men alltså det funkar ju att jag slänger på potatisen här på. Men det är bara att det är lite krångligt. Oj, spoiled. Den har nog legat för länge. Oops. Här slänger vi all spoiled. Det är min dumpingsstation. Jag vet inte varför. Jag hörde inget bling. Alltså, ni ser. Oh, nice. Så därför tänker jag att vi gör en till eld precis bredvid här. Om vi kan fixa den. Så. Vi tar ut den en bit sådär. Så ska vi alltså sen göra en fire pit. Perfekt. Och därefter behöver vi ha... Boom! Nu ska vi se om vi kan tända eld på den här. Se om jag kan hänga upp potatisen här istället. Eller om det går att hänga kött eller vad det är. För det känns som att... Jag vet inte vad jag skulle använda den här till annars. Nu gjorde jag ju så att jag byggde vidare den här för att göra min vattendestillation. Men, jag vill också ha en matstation. Det är bra att jag har den där rökstationen där borta. Det är för att röka köttet. Men jag vill ju ändå kunna... Ja, men typ som potatis har jag ju väldigt mycket av. Den är inte klar. Jag hoppas det här går. Nej, åh nej! Jag käka. Ah, nice! Sådär, ja. Kan jag hänga upp fler? Nej, det är bara en åt gången. Spoiled potato. Uh-oh. Åt jag en spoiled potato? Nej, nice. Vi droppar den. Den här ska vi kasta långt bort. För den är spoiled. Ut i vatten med det. Så. Då går det alltså att sätta dit den. Det här gör ju mitt liv väldigt mycket enklare. Nice. Då har vi vatten och mat. Sen har vi rökeriet här borta. Men det går ju även att fixa... Ja, just det. Det går även att fixa potatis på den här. Men som sagt, det är lite svårare. Men det här skulle jag vilja... Alltså, jag skulle vilja göra någonting av. Det känns som att vi har lite material här nu att jobba med. Men... vad ska vi göra av det? Alltså, vad kan vi göra med curried scrap? Ska vi kolla? Det är ingenting just nu, vad jag ser. En hylla kan vi göra. Vad behöver vi en hylla till då? En säng skulle i och för sig vara rätt skönt. Det skulle vi fasen kunna ta och göra. Men jag ser att vi behöver ha lite mer grejer. Vi behöver fixa lite. Så att jag tror att det här får avrunda dagens avsnitt. Och som sagt, nästa mål blir då att skapa oss en säng så vi kan sova lite bättre. För jag tror att det är inte så jädra skönt att ligga här på marken helt öppet och sova. Så därför ska vi ta och kolla hur vi gör en säng. Hörrni, jag vill tacka er för att ni har kikat på mig idag. Ha det så himla bra, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!